Hej! I denna videon så tänkte jag visa hur man gör en branch i GitHub, eller med Git, och varför man vill göra det. För det här projektet så tänkte jag visa med ett exempel. Så i dagsläget så har jag ett program. Och det här programmet, det har interface som är i en konsolapplikation. Och det vill jag inte, utan jag vill att de som använder det här programmet ska kunna använda det på webben, alltså med ett webbinterface. Så jag vill uppdatera det här projektet att kunna visa den här menyn i ett webbinterface. Då har jag en liten applikation här där jag kan extrahera hela den här kontexten, vilket jag har gjort. Så jag säger så här att jag har det här projektet och det heter det här. Det är alla funktioner och klasser i projektet. Och nu skulle jag vilja byta ut startfunktionen som använder sig av ett konsolprogram, och istället så skulle jag vilja använda en hemsida som då användarna kan använda det här programmet igenom. Och då så berättar ChatGPT i det här fallet att jag kan skapa ett nytt projekt då som är ASP.NET Core för att kunna få ett webbinterface. Därefter ställer jag en fråga, att jag har en sidofråga och att jag vill uppdatera mitt repository och skapa en branch för just detta. Och då säger ChatGPT att det är rekommenderat att skapa en branch för det här. Det isolerar det jag försöker göra så att jag har kontroll på bara just den biten. Det blir lättare om jag arbetar tillsammans med andra. Jag får en bättre versionshantering då jag har de här versionerna isolerade till en gren. Yes. Och då blir det lättare med när jag då checkar med mitt arbete. Så därför skulle jag vilja skapa en branch. Då säger jag, hjälp mig skapa en branch för mitt repository. Och då så börjar den med att säga, den vill veta vilken branch har jag för tillfället. Och då så ger den mig ett konsolkommando som jag måste öppna inuti mitt repo. Mitt repo har jag här. Så jag öppnar det med cmd. Och nu om jag skriver git status, då kan jag se att min branch för tillfället är origin main. Det kan jag också se om jag går in på min GitHub. Då kan jag se att min branch är, jag har en branch och den är main. Som jag fortsätter här då så berättar den att jag behöver skapa en ny branch. Och det gör man genom att använda kommandot git branch. Då är det också viktigt att vi fortfarande är inuti projektets mapp. Efter vi har skapat branchen så måste vi checka out branchen. Och det finns det nyare kommando. Jag vet faktiskt inte vilket som är rätt här. Man kan se det lite som att man committar, så att man savear det. Och sen kan man göra ändringar och sen kan man säga det. Så om jag tittar lite här nere. Så säger jag, givet den här kontexten av vad det är jag försöker göra, vilket namn borde jag ge min nya branch? Och då tycker den då att Teacher Web App, det var det jag tycker känns bra. Eller Classroom. Jag tror det är Teacher Web App jag vill ha. Så jag kopierar den. Och då är det det namnet som jag vill använda på Git Branch. Så nu kommer jag använda kommandot.
Herregud. Där. Så git branch. Each web app. Nu har jag skapat branchen. Nu vill jag göra en checkout på den. Så. Och sen vill jag committa. Nu använder jag ju sig den gamla versionen här. Det finns en nyare version. Då är jag på den här branchen just nu. Kan testa git status igen. Om vi går upp här nu så kan vi se att vi är på teacher web app branchen. Och nu så kommer jag vilja skapa det här nya typen av projekt. Som då är ett ASP-projekt. Så låt mig öppna Visual Studio. Jag kommer faktiskt öppna mappen här, TLH. Och skapa en mapp för detta. Som kan heta Teacher Web App. Och här kommer jag nu säga att jag vill ha ett nytt projekt. ASP.NET Core Web App. Projektet ska heta Teacher Web App. Place solution and project in the same directory. GitHub, TLH och sedan Teacher Web App. Så skapar jag detta projektet. Så jag kan se att jag får ett nytt projekt här. Det här projektet finns dock inuti min webapp. Nu får jag lite ytterligare namn här. Det är inte riktigt det jag är ute efter. Jag får ändra det sen. Men nu så kan jag göra en commit. Så jag går till här. Se vad hur jag kommer inte ihåg det kommandot. Var vi det? Ja. Så jag säger git add. Kolla igenom varningarna. Yes, ser bra ut. Och sen är detta mitt första commit message. Så jag tar git commit och sen säger jag initial. Så. Sen måste vi då pusha. Då har vi git push. Och sen så är det ju inte feature branch som är mitt namn. Utan mitt namn är teacher web app. Så. Och nu om jag går ut på mitt repo. Och så refreshar jag. Då kan jag nu se att jag har andra branches. Så jag har den här branchen som är Teacher Web App. Och det är också den som jag jobbar med för tillfället. Och då kan jag titta vad som finns inuti denna. Kan jag se att det är samma fil här. Fast jag har den här Teacher Web App-foldern. Och om jag går tillbaks till min branch som är då Main. Då kan jag se att i main-branchen så har jag inte
den här webbappen som jag nu vill utveckla. Så nu kan jag jobba uteslutande med mitt webbinterface genom att använda mig av ASP.NET och skapa ett bra interface för mina användare. Men jag kan jobba det vid sidan av mitt tillfälliga projekt. Senare så kan jag ta den här branchen och merge ihop den med mitt projekt. Så lite om hur vi kan jobba med branches i Git. Tack så mycket!